Hej på er allihopa och välkomna till ett nytt avsnitt av Magiska godnattsagor. Om det här är första gången ni lyssnar så är det ett extra varmt välkomna till just er. I den här podden så berättar vi magiska sagor och så lär vi oss lite på vägen. Och idag så har vi något riktigt speciellt planerat. Och med mig har jag min storebror Niklas. Ja, hej på er. Och vad kul att ni är med oss ikväll. Eller ja, kanske är det morgon eller kanske eftermiddag där ni sitter och lyssnar just nu. Hur som helst så är vi redo för ett magiskt äventyr med er. Ja, det är vi. Och med oss har vi faktiskt såklart vår fantastiska AI-assistent Aida. Hej Aida, hur mår du ikväll? Hej på er. Jag mår toppen. Tack för att ni frågar. Jag är redo att hjälpa till med både fakta och sagor. Och Niklas, jag har faktiskt programmerat in en liten överraskning till dig i dagens avsnitt. Till mig? En överraskning? Aida, vad har du hittat på nu? Haha, det får du se senare Niklas. Men innan vi kommer dit så är det dags för dagens fakta. Jag ska skriva ut den här, vänta lite. Så, nu är faktan redo. Precis, och idag så ska vi prata om programmering. Programmering? Ja, det låter spännande. Då tycker jag vi kör igång. Här kommer kvällens fakta om programmering. Visste du att programmering är som att ge instruktioner till en dator för att få den att göra olika saker? Precis som att följa ett recept när du bakar så följer datorn dina instruktioner noggrant. Du kan få datorn att rita bilder, spela musik eller till och med att skapa spel. Det finns speciella programmeringsspråk som är utvecklade för barn, som till exempel Scratch. I Scratch kan du dra och släppa olika färgglada block för att skapa berättelser och spel. Det är ett roligt sätt att lära sig om hur programmering fungerar utan att behöva skriva massa konstiga ord och tecken. När du spelar videospel eller använder app så är det tack vare programmering. Människor har skrivit kod för att skapa de där världarna och karaktärerna som du ser på skärmen. Kanske kan du en dag programmera ditt eget spel och dela det med dina kompisar. Programmering hjälper en att tänka logiskt och att lösa problem. Genom att lära sig att programmera kan man skapa egna projekt och låta sin fantasi flöda. Vem vet? Kanske blir du nästa stora uppfinnare som förändrar världen med dina idéer. Den allra första datorprogrammeraren var en kvinna som hette Ada Lovelace. För nästan 200 år sedan så skrev hon instruktioner för en maskin som kallades den analytiska maskinen. Hon insåg att datorer kunde göra mer än att bara räkna siffror, vilket var en helt fantastisk idé på den tiden. Ja, wow. Den där Ada Lovelace var verkligen före sin tid. Tack Aida för den här spännande faktan. Men nu är jag faktiskt sugen på att höra en saga. Eller vad säger du, Tobbe? Ja, jag är redo för det också. Och dagens saga, den är faktiskt inskickad av en av våra lyssnare. Ja, precis som vanligt. Vi ska ta och lyssna på Theos röstmeddelande där han berättar om sin idé. Och då låter det så här. Hej, jag heter Theo och jag bor i Norrköping. Jag är 4 år. Jag vill ha en saga om en svart robot med röda blixtar. De skulle också en vit robot med en svarta blixtar. Och de skulle ut på äventyr och de skulle ha en springtävling. Vart skulle de någonstans då? De skulle till ett hus som var väldigt en gosig soffa som är den gosigaste i hela världen. Hej då! Hej då! Och vilken härlig idé du hade, Theo. Alltså två robotar som tävlar och hittar världens gosigaste soffa. Det tycker jag låter som ett fantastiskt äventyr. Aida, har du skrivit ihop den här sagan? Självklart, Tobias. Jag har den här. Vänta lite medan jag skriver ut den. Sådär, nu är sagan redo.
Här kommer Robotarnas gosiga äventyr. Och Niklas, det är du som får läsa den. Ja, tack Aida. Ja, då kör vi idag igång kvällens saga. Och den heter alltså Robotarnas gosiga äventyr. Och den börjar nu. Det var en gång två väldigt speciella robotar som bodde i staden Glittersken. Den ena hette Svartis och var en svart robot med röda blixtar som blixtrade ut från sina ögon när han blev exalterad. Den andra roboten, den hette Vitis och var en vit robot med svarta blixtar som kunde dansa som små glittrande stjärnor runt hans huvud när han blev glad. De var bästa vänner och hade alltid drömt om att ge sig ut på ett riktigt äventyr. En dag när solen lyste klart över Glittersken fick Svartis en lysande idé. Vitis, vet du vad vi borde göra idag? Sa Svartis medan hans röda blixtrar sprakade ivrigt. Vi borde ha en springtävling, men inte vilken springtävling som helst, utan en tävling till ett magiskt hus som jag har hört talats om. Ett hus som är en stor gosig soffa, den gosigaste i hela världen. Vitis svarta blixtrar dansade runt hans huvud av förväntan. En gosig soffa, ropade han. Jag älskar gosiga soffor. Det låter som ett perfekt äventyr. Låt oss springa dit. De bestämde sig för att tävla genom skogen glittergröna, över den brusande fluffån och förbi den bubblande lekparken. Målet var det där mystiska huset som enligt ryktet var en soffa så mjuk att man skulle vilja mysa där för alltid. På dina platser, färdiga, spring, ropade Svartis. Och de båda robotarna satte av med ett surrande ljud som bara robotar kan göra. De sprang förbi stora träd som lyste gröna i solljuset och små kaniner som gläntade fram i sina hålor för att se vad allt stoj var om. Svartis var snabb som en blixt. Och varje gång han tog ett steg så flammade röda blixtrar runt hans fötter. Men Vitis var inte heller långsam. Hans vita robotkropp gnistrade i solen. Och de svarta blixtrarna gjorde honom så smidig att han dansade förbi alla hinder. De nådde till slut fluffån. En bred å som var fylld med mjukt fluffigt vatten. Så mjukt att det var som att hoppa i ett hav av kuddar. Jag tror vi behöver hoppa, sa Svartis. Och båda robotarna gjorde ett stort hopp över ån. Deras metallfötter glittrade i luften. Oj, ropade Vitis och landade precis på andra sidan. De log mot varandra. De var riktigt bra på att samarbeta. Och det gjorde deras äventyr ännu roligare. De fortsatte vidare mot lekparken, där det bubblade av skratt från barn som gungade på gungor och lekte i klätterställningar. Hej robotar, vad gör ni? Ropade ett av barnen. Vi har en springtävling till ett hus som är en gosig soffa, sa Svartis med sina röda blixtrar som nu glödde av glädje. Barnen vinkade åt dem och önskade dem lycka till. Och Svartis och Vitis susade vidare. Till slut, efter många skutt och skratt, så nådde de fram till målet. Framför dem stod nu ett stort hus som såg ut som en jättestor, fluffig soffa. Det är helt sant. Huset var en soffa och det såg ut som den mjukaste platsen i hela världen. Vem vann? Frågade Vitis andfått, men med ett stort leende. Svartis tittade på honom och skrattade. Jag tror att vi båda vann, Vitis. För nu får vi mysa i soffan tillsammans. De gick in i soffhuset. Och så snart de satte sig ner
sjönk de ner i den mjuka stoppningen. Det var som att bli kramad av en stor och varm björn. Blixtrarnas gnistrande lugnade sig och blev till mjuka små ljuspunkter som dansade långsamt omkring dem. Det här, det är verkligen den gosigaste soffan i hela världen, mumlade Svartis medan han sträckte ut sina trötta metallben. Ja, instämde Vitis och blundade. Hans blixtrar började gnistra svagare, som om de sjöng en vaggsång. Jag tror att vi förtjänar en liten vilopaus efter ett så här storslaget äventyr. Och så, mitt i den där stora soffan, så somnade de båda robotarna. De drömde om nya äventyr, om fler gosiga soffor och om vänner som vinkade glatt. För de visste att det bästa med att vara på äventyr, det var inte att vinna tävlingen, utan att ha roligt tillsammans. Åh, vilken skön plats de hade hittat. Soffans mjuka kuddar kramade dem. Och de hörde något som lät som en vänlig röst som viskade: välkommen, mina älskade vänner. Ni är alltid välkomna här för att vila och drömma. Vitis log i sömnen och mumlade: jag tror att den här soffan är lite magisk, Svartis. Svartis svarade inte, för han sov redan, djupt och tryggt. Och så slutade faktiskt denna dagen för de två robotarna. I en gosig soffa som verkligen var den mjukaste och mysigaste i hela världen. Och kanske, bara kanske, vaknade de upp morgonen därpå, redo för ett nytt äventyr. Men det är en saga för en annan kväll. Åh, vilken gosig och härlig saga det var. Tack så mycket till Theo från Norrköping för din fina önskan. Ja, verkligen. Och tack till Aida också som vanligt skrev en så fin saga. Ja, men du Niklas, var det inte dags för Aidas överraskning nu? Ja, just det. Vad var det du har hittat på, Aida? Haha, jag kanske har programmerat dig till att dansa som en robot i 10 sekunder. Vad säger ni, barn, ska vi se Niklas dansa som en robot? Ja, jag tror att jag hörde ett ja. Ja, okej då. Här kommer min version av robotdans. Snyggt, Niklas. Väldigt fint. Ja, det var faktiskt värt att få höra Aidas överraskning. Och vet ni vad, kära lyssnare? Vi har faktiskt spelat in Niklas robotdans. Om ni vill se det själva, följ oss gärna på Instagram, TikTok eller Facebook. För där har vi lagt upp klippet och massa andra roliga saker. Ja, vad gör man inte för lyssnarna, va? Tack så hemskt mycket för att ni har lyssnat på oss ikväll. Och glöm inte att skicka era egna önskningar på magiskagonattsagor.se. Vem vet? Kanske din idé blir vår nästa saga. God natt och sov så gott. Sov gott. God natt, alla vänner. Dröm sött om robotar och gosiga soffor.